för att skydda sig. Och säg till folket att hylla mig. Säg till pengar och regna ner. Säg till sommaren att den är sen. Säg till Beyoncé jag vill ha henne. Säg till Big Gates ge oss pengarna. Tänd alla ljus och alla fonder och täcker igen. Ingen positiv och en massa känn. Sitta och kursa ny bil och en resbar. Så jag lever mitt liv motherfucker. Det är så oväder. Men kommer vi hamna på gatan mitt i detta oväder? Den här världen är osäker. Rundningen är full av hatt. Mina öden är händerna på svenska bostäder. Nu kommer kameran in. Har de fotat vilken fucking film. Förut det var massa skit. Det var för nu finns det ingenting. Sitt tillbaka och bli blödiga. Torka tårarna med rödingar. Hjärtat dunkar likadant. Försökte komma åt men nu jag skrattar mer än Kevin Hart. Tyst. Prata inte ens med mig. Det är det som känner. Folk är fan på tåliga. Det är slut, alltså helt inbrådiga. Jag är redo, jag går på en tre. Ingen mer med det, gumman håller kvalitet. Tyst. Jag gör en intervju. Delar lite breaking news. Sverige såg så ledset ut. Släppte EP tända alla ljus. Vi flyger här från USA. Blev större än de någonsin sa. Fixa till din mamma. Ja det kanske kostar mer på IP du får samla fan. Jag behöver inte dansa. Helt fint alla kollar på mig. Jag behöver inte stanna.